skriva böcker. En bok som jag önskar att jag hade skrivit heter Om det var krig i Norden och är skriven av en författare som heter Janne Teller. Jag tror att litteratur kan förändra oss alla. Jag tror att böcker kan göra världen bättre. Och om du läser den här boken så tror jag att du kommer förstå massor av saker som du inte hade förstått förut. Den är läskig, den är fantastisk och den är perfekt lång för de som inte orkar läsa så långa böcker för att ni har så mycket annat att göra. Prova den här boken, Om det var krig i Norden.